Hej på er och välkomna till en ny video. Den här är otroligt spontan så att jag hoppas att mitt batteri håller. Jag har ett annat på laddning. Jag fick bara feeling att sitta ner och sminka mig och prata med er. Så det är det vi ska göra. Jag har tagit en dusch för att idag så ska jag ta ett nytt pass. Jag har dragit ut på det här så länge. Ända sedan att vi gifte oss så jag skulle göra det. Men jag gjorde det aldrig för att nu behöver jag verkligen ett nytt pass med mitt nya efternamn. Jag har löst körkort, men jag drog också ut på det. Alltså, ja. Men nu är det dags för att vi ska boka en resa. Mer om det snart. Jag har haft lite eye patches här. Jag ska ta av dem nu, känner jag. Och jag ber om ursäkt om ni hör lite bankande, men ni som har följt mig i 3 år här sen vi flyttade in här vet ju att de håller på att bygga här utanför. Och gjort det. Så vi flyttar in. Vi tar och sätter igång den här skutan. Så mysigt att bara sitta och sminka sig. Så ska vi gå igenom stegen jag ska göra. Här har jag en liten finne i mitt ögonbryn. Det var fascinerande. Jag ska börja med lite. Vänta, jag ska nog lägga en primer först kanske. Jag tänker att jag ska köra på Fenty Beautys Pro Filter Hydrating Primer. Jag kan försöka länka allting i beskrivningen också om det är någonting som ni undrar över. Den här alltså har legat i min låda otroligt länge. Det var länge sedan jag använde den. Jag har använt liksom andra primers. Men nu de senaste gångerna jag har sminkat mig har jag använt den här igen. Och den är trevlig liksom. Så idag så är det den 9 december. Och jag ska ta ett pass. Passbild. Jag avskyr sånt här. Alltså jag vet inte vad det är. Men jag tycker det är så jobbigt. Jag drar alltid ut på allting som har med sånt här att göra. Ni vet när man ska typ ta nytt körkort eller ta ny passbild eller vad 17 mer finns det. Ja men såna där grejer, jag tycker att det är läskigt. Vi tar och zoomar in lite. Nu kör vi den här för ögonbrynen. Och det har väl, alltså jag tror att det har att göra med att eftersom att jag har haft alltså social ångest när jag flyttade hemifrån. Jag tyckte det var otroligt jobbigt med allt nytt i en ny stad. Jag tyckte att, alltså att göra saker själv var otroligt läskigt. Det har ju liksom med, alltså min bakgrund med mobbning. När jag bodde hemma, jag gick ju inte på stan i, alltså där jag bodde typ överhuvudtaget. Jag satt ju hemma alltid, varje dag, dag in, dag ut, filmade och var hemma liksom och träffade inte folk. Jag vågade inte vara inne i centrum för att jag var rädd att stöta på folk som hade mobbat mig. Så att det gjorde ju liksom att jag utvecklade social ångest. Och sen när jag flyttade hemifrån så var jag också präglad av det liksom, att det var otroligt jobbigt att gå ut själv och sen liksom i en ny stad och allting. Men det har jag ju jobbat på jättemycket. Alltså det är verkligen det. Och ni som har detsamma, jag har fått såna frågor, så hur gjorde du? Kortfattat är det bara att utsätta sig för det. Så att när jag flyttade hemifrån, det första året, hemskt. Alltså det var så jobbigt med den här sociala ångesten. Men sen så bara tog jag det beslutet att jag måste jobba på det här. Jag måste verkligen. För att det här funkar liksom inte om jag ska vara en vuxen individ som har flyttat hemifrån. Men det var inte enkelt. Men då typ så här, alltså det kunde vara liksom sån här små grejer som att hämta paket. Jag tyckte det var skitjobbigt att gå och hämta paket. När jag bodde hemma så fick jag hjälp med att hämta paket för att jag klarade inte det liksom. Bara liksom i centrala där jag bodde liksom. Då när jag skulle liksom börja hämta ut paket här och sånt, då började det med att Carl följde med mig. Han följde med mig ända in till att han kanske följde med och stod utanför om, alltså postombudet. Sen var det att han kanske typ så här, stod och väntade en bit bort eller stannade i bilen. Och sen successivt så kom jag till stadiet att jag kunde gå och hämta själv. Många grejer har jag ju blivit så mycket bättre på. Alltså så här, nu idag att hämta paket, alltså det är a piece of cake. Alltså jag åker runt på ärenden och gör massa saker själv på egen hand utan någon ångest eller så. Och det har ju att göra liksom med att man måste jobba på det, för man måste utsätta sig för det som är otäckt för att man ska bli bekväm. Och sen tänker man, men gud, det här var ju piece of cake, det var ju inte så farligt, varför var jag så orolig? Och så är det ju med många grejer liksom, att jag måste utsätta mig för att bara lära mig det, och så är det inte något problem. Med vissa saker så sitter det fortfarande i liksom, saker som man inte gör ofta, typ så här, hämta paket, jag gör ju det ofta, så att då har jag utsatt mig för det så många gånger att jag är liksom van. Nu går jag in med
en ögonbrynspenna från NYX. Som sagt, länkar i beskrivningen. Vissa saker som att hämta paket, jag har gjort det så många gånger så jag är van. Men liksom såna här saker som man gör kanske en gång var fjärde år eller var sjutton. Alltså, det är jättejobbigt. Alltså så här, typ som att göra ett nytt pass. För det gör man ju inte varje dag. Och jag tycker att det är så jobbigt. När jag tog mitt nya körkort med det nya efternamnet så var Carl med. Han följde med mig in. Men nu idag så ska jag ta min passbild själv. Och senaste gången jag tog pass så var han med också. Så att nu så ska jag göra det här helt på egen hand. Jag ska åka in och jag ska göra det här själv. Och alltså det är bra för mig. Jag behöver göra det här. Men jag är ju lite nervös. För att jag har ju också så här, eftersom att jag har haft mycket ångest och så under mina tonår och ung vuxen, så tycker jag ju att det är så jobbigt med, alltså när jag inte kan en situation, att jag vet exakt, typ så här, exempelvis då med hämta paket. Jag går in där, jag ställer mig i kön, jag har mitt mobil redo. Jag kan det här, jag har gjort det så många gånger, jag vet hur rutinen, alltså proceduren går till. Men det är när det är grejer som jag inte har total kontroll över som ångesten kommer fram. Att jag såhär, jag minns inte exakt hur det går till att ta pass. Jag har ju ett hum, men jag är inte så van med att göra det att jag har koll till 100%. Och då tycker jag att det är jobbigt. Är det bara jag eller? Jag tror inte att det är bara jag som tänker så här. Men för att bli bättre så får jag ta helt enkelt och utsätta mig för det. Så idag jag ska göra det här själv. Och jag kommer vara stolt över mig själv. Provar nya Noccon idag. Den är god. Smakar mycket fläder om man gillar det. Det är inte min så här favorit, men det är gott. Det är gott. Nu går vi in med Charlotte Tilbury, deras sån här color corrector. Okej, så varför då jag ska ta ett nytt pass idag? Det är ju för att jag och Carl, vi ska boka en resa. Vi gifte oss ju i somras och vi har ju inte åkt på våran honeymoon ännu. Och det är medvetet att vi inte har gjort det så här i samband med bröllopet. Eller så här typ till hösten eller vintern, att vi har inte åkt liksom. Och det var, alltså vi valde att göra det så, att vänta, för att jag har ju en häst liksom. Och att åka iväg på vintern är en större procedur att få till. Det är mycket planering. Och jag känner liksom inte att jag vill åka iväg då. Nu ska vi se, vi kör lite flawless filter. Jag har ju ingen medryttare på min häst. Jag har hand om honom helt själv. Om jag åker iväg en vecka eller var 17 så har ju inte jag någon som kan rida honom. Det finns folk som kan hjälpa mig med sysslor, men inte det här ridandet liksom. Till er som inte vet, alltså, eller har häst eller sådär, så är det ju det att på vintern, med kylan, det blir att hästarna kanske står still mer i hagen. Och ifall de dricker dåligt så är det risk att de kan få kolik. Jo, också att ifall de inte rör på sig så mycket, då dels i hagen eller rids och sådär, så finns det risk att de får kolik. Och det är det sista jag vill att Meffe ska få. Så att den rädslan finns ju i mig som gör att jag inte känner att jag just nu i den livssituation jag är nu kan åka iväg på vintern. Nu kör vi foundation här. Därför åker ju vi iväg på somrarna. Och vi brukar åka en vecka i taget. Och då brukar vi ta ställen som är rätt nära, så inte så här skit många timmar bort att flyga. Sen liksom i framtiden, absolut att vi kanske liksom när min hästtid är över, så lär vi när vi är äldre åka iväg till ställen som tar 10 timmar att flyga till och vara iväg i 2 veckor eller 17. Men just nu i livet med häst och sådär så är inte det aktuellt liksom. Jag vill inte vara iväg så länge från honom. Och det är liksom fine för Carl liksom. Så nu, inte tro något annat. Vi har ett långt liv framför oss att kunna åka iväg till så många ställen. Och just nu så utforskar vi väl mer ställen som är i Europa liksom. Tillsammans har vi varit på Mallorca och vi har varit på Kreta.
Så, nu har vi lite foundation på plats. Ska vi ta lite concealer då? Jag har två färger här. Oh. Nej, så att planen är väl att vi idag ikväll ska boka resa. Vi satt igår kväll och kollade massa ställen. Och vi har väl riktat in oss på Grekland igen. Vi är väl sugna på att åka till typ Chania. Heter det så? Chania-området. Så ikväll blir det nog att boka resa. Så kul. Så planen är att vi ska kombinera liksom honeymoon och våran första bröllopsdag. Så vi vill ju åka iväg så att vi firar den första bröllopsdagen utomlands. Så att det är, alltså fatta vad mysigt. Så att det här ska bli så kul att boka. Gud, alltså jag måste springa och ta lite nässpray. Sen kommer jag behöva springa iväg och föna till mitt hår innan det blir alltså helt självtorkat. För att då har jag lockigt hår. Jag ska ha platt hår, tänker jag. Men nu har vi fixat concealer här. Då tänker jag att vi ska gå in med lite contour. Ta fram NYX, Kaja. Och typ så här, att åka på sommaren, då är det lite mer. För jag brukar liksom då lägga in en vila för Meffe då, när vi åker iväg en vecka. Och ja, det är bara så mycket smidigare att åka när det är sommar. För då är ju hästarna på sommarbete. Vilket menas med att de står ju ute dag och natt. Och bara göttar och lever livet liksom. Så att då är det lättare bara att någon kollar till honom. Ger lite uppblöt mat typ. Alltså det är, ja, då är det inte hela världen att han inte rids liksom. Då får han liksom så här chilla galet en vecka. Medan på vintern är det ju så mycket mer med liksom in- och utsläpp, det är fodringar, det är alla sysslor som ska göras, det ska packas hö, det ska göra ditt och datt och det är så här, det är väldigt mycket liksom. Ni har fått ställa lite frågor också som jag kommer både i denna videon och i en annan video ta upp, så jag tänker vi kan ta lite av dem också här. Och då är en fråga vad du hade för symptom i kroppen när du hade som mest ångest. Jag har ju både haft så här generell ångest och sen också panikångest. Och det är två olika saker. Ångest, generell ångest är ju mer liksom någonting som är inuti en. Som det kan vara att det inte ens syns utåt. Men i en själv så är det liksom ett åskoväder typ. Det har ju visat sig liksom att jag... Alltså den här oron, nästan illamående, man känner att hjärtat typ är i halsgropen. Man är inte kapabel till att fungera som vanligt, eller vad man ska säga, i vardagen. Ofta var det att jag liksom bara sitter i soffan och bara kan inte göra någonting för att jag har så mycket ångest. Gråtfärdig. Och sen då panikångesten är ju att man får panikattacker helt enkelt. Alltså de första åren så hade jag inte panikattacker. Typ en gång fick jag väl panikattack när jag bodde hemma. Alltså under min depression fick jag massa panikattacker. Nu kör vi lite rouge. Men jag är väldigt tacksam över att jag inte får panikattacker idag. Jag får ibland stunder med ångest. Inte panikattacker, jag har inte fått på lång tid nu. Jag och Carl, vi har pratat om det ibland. Liksom så här att när man tänker tillbaka bara... Alltså, sjukt. Alltså hur jag alltså låg och hyperventilerade eller satt och hyperventilerade och liksom inte kunde andas och hade panik. Alltså så här, och nu har jag inte haft det på länge. Så att det är sjukt och coolt hur alltså långt man kan komma ifrån det. Alltså så här att man det är inte för alltid. Nu kör vi lite kombinerat med den här highlighten för Kaja och Charlotte Tilbury's. Också en ångestfråga. Upplever du att du får ångest dagen efter alkoholintag? Och nej, tack och lov, så får jag inte det. Det finns ju många som får det. Men det har jag inte upplevt. Jag är inte lätt påverkad. Jag kan dricka väldigt mycket utan att känna någonting. Basically. Så att jag har en hög tolerans. Och jag har alltså haft som en regel för mig själv också så här att inte bli full. Jag har nog aldrig varit full. Så här, visst man har varit salongs typ. Men jag har aldrig varit full. Och det var ju någonting som jag satte för mig själv. Så här, jag har inte velat bli full eftersom att jag har haft ångestproblematik. Depression. Kontrollbehov över... mina surroundings, då vill inte jag komma till ett stadie där jag inte har kontroll över mig själv. För att det hade nog bara gjort allting ännu värre.
Och jag har ju nog aldrig varit bakis heller. Alltså jag, sen kommer det med åldern kanske. Så att säga. Det säger Carl. Det kommer med åldern, vänta bara. Okej, ska vi ta lite puder. Hur länge var du mobbad? Jag har ju varit liksom retad sedan jag var liten egentligen. Men då var det ju inte en mobbning. I min bok pratade jag ju om detta. Reklam för den. Då. Alltså typ så här, det började redan på dagis att jag var utanför, hade inte så mycket kompisar. Vid ett tillfälle så var det liksom att jag fick en hink vatten över mig helt obefogat av en annan på dagis. Sådana grejer. Och jag visste liksom inte vad jag gjort för att förtjäna det liksom. Sen kanske inte det var jättegenomtänkt från den lilla tjejen eller vad man ska säga. Alltså det är så. Men det hände. Sen när jag började i skolan... Då var jag också väldigt utanför. Jag hade inte så mycket kompisar i klassen. Min första så här kompis egentligen var väl i tvåan. När jag började då med YouTube så kanske det blev mer att här fanns det väl någonting mer att ta på som jag gör fel. Eller vad folk tycker att jag gör fel. Att jag var väl redan en udda fågel. Och sen då när jag började med YouTube så blev det lite mer att här har vi någonting mer specifikt att trycka på. Så att det var ju ofta liksom när man gick i korridoren, när folk ropade efter en, typ sexorna. När jag gick i fyran, alltså varför ropa på en liten tjej så och håna henne över att hon håller på med YouTube. Alltså kära någon, alltså bete er. Sen när jag började sjuan så... fick jag ju ett tjejgäng. Jag hade ju liksom alltid drömt om att vara en del av ett tjejgäng. Jag hade aldrig fått vara med i något tjejgäng innan. Och sen då från en dag till en annan så var inte jag aktuell längre. De ville inte ha med mig längre. Jag fick aldrig något svar på varför. Och där började ju mobbningen. Jag gick hela sjuan. Och det var kaos. Alltså lyssna på min bok eller läs den. Om ni vill ha det hela storyn om hur det var. Med all uthängning och hot. Inte bara från min skola, från andra, alla andra skolorna. Sen då, jag gick inte på min skolavslutning i sjuan. För att jag var inte en del av min klass. Eftersom att jag var mobbad liksom. Jag kände ingen sammanhörighet till skolan så jag gick inte på den. Jag bytte till en kristen skola. Och tänkte väl att här blir det bättre, vi har samma värderingar. Där gick ju mobbningen från att, alltså att det var väldigt hotfullt på den förra skolan, där jag gick i sjuan, till att jag blev utfryst, för att då var väl inte jag en tillräcklig kristen. Jag var annorlunda, jag var inte stereotypiskt tjej. För att jag klippte av mitt hår, hade streetstil. Då blev ju jag utfryst där och hade inga kompisar där heller. Gick där 8:an och 9:an. Och sen tog skolan ett beslut att jag får sluta 9:an tidigare. Så att jag slutade 2 månader innan. Jag var godkänd i allting så att då fick jag sluta tidigare. Då såg hon inte heller någon lösning på detta. Vi kör lite bronzer här. Så att basically mobbningen var ju från 7:an till 9:an då helt enkelt. Kortfattat. Jag tar min hourglass palett. Det är en av de finaste highlightersarna som finns. Alltså kolla på det där. Wow. Nej, så att man har ju varit igenom mycket. I sina få år på jorden så att säga. Och det har gjort mig till den jag är idag. Jag får ibland frågor liksom så här, har du någonsin fått en ursäkt från dessa människor? Nej, det har jag inte fått. För många år sedan så tog jag väl beslutet att det kvittar för mig egentligen. Att jag ska gå vidare ska inte kretsa kring att få en ursäkt. För att jag vet mitt värde, jag vet vad jag har gått igenom. Och för att jag ska kunna gå vidare så behöver inte jag en ursäkt. Hur många år sedan när jag gick i sjuan? 2014-2015 kanske det var, jag började i sjuan, jag minns inte. Alltså att det ska ta så lång tid för att få en ursäkt. Alltså det är såhär, nej men då behöver inte jag den faktiskt. Om man inte kan svälja sin stolthet och be om ursäkt för en smärta man har... lagt på, alltså gjort på någon annan. Men samtidigt så här, jag vill inte att det ska vara så att jag behöver en ursäkt som typ, att det ska vara
min bekräftelse för mig själv att det här har hänt. För jag vet vad som har hänt, jag vet vad jag har gått igenom. Jag vet hur många gånger jag har suttit med lärare och pratat. Jag har varit möten med mina föräldrar, rektorer och grejer. Jag vet min sanning och det räcker för mig. Hade de här kommit och så här sincerely bett om ursäkt så hade jag tagit emot det. Jag är inte så att jag bara inte hade tagit emot det. Det hade varit stort av dem att be om ursäkt. Men jag tror inte att det är så avgörande för mig idag. För att jag har gått vidare så länge. Sen många tänker ju så här, men varför pratar du om nu så mycket om du har gått vidare? För att man måste prata om detta. För att det här, det är inte bara någonting som pågick när jag gick i skolan. Det pågår hela tiden. Jag tror absolut att det kan ha blivit så mycket värre med åren. På typ TikTok, jag har sett i kommentarsfält. Det är så otrevlig ton av många. Så att jag tror att liksom, sånt här existerar fortfarande. Och därför är det så viktigt att prata om det konstant. Även för jag har gått vidare, men så har jag ändå en historia som jag kan dela med mig av för att hjälpa andra att inte känna sig ensamma i det de går igenom. Så där, nu har jag varit och fönat till mitt hår. Någonting som är viktigt att komma ihåg när det kommer till mobbning, det är ju att typ, jag tänkte ju så här att när jag slutade nian och äntligen fick komma ifrån skolan så tänkte jag att nej men nu är det över. Jag är klar nu, jag behöver inte tänka på det här någon mer. Men vad jag snabbt insåg var ju att den största kampen började efter mobbningen. När jag var fri från det och inte behövde vara i skolan längre. Det sätter såna djupa spår i en människa. Vad man har utstått och det kommer prägla en. Och man måste jobba så hårt för att ta sig tillbaka från det. Jag menar, ni vet ju vad jag har gått igenom. Det har varit ett djupt mörker med social ångest. Stängt mig inne i min lilla friggebod. Depression, jag var ju djupt deprimerad. Både när jag var liten men också nu efter jag flyttade hemifrån. Jag gick ju på antidepto i 2 år. Och mycket av det var ju för att liksom allt jag hade varit gått igenom liksom. Som gjorde att jag inte såg meningen med livet längre. Så det är en kamp både när man går igenom det men också efter. Och det tar lång tid att recover from that. Nu ska vi se, jag ska ta fram en överskuggspalett. Så det är så viktigt att komma ihåg när man är elak mot en annan människa att det kan sätta djupa spår. Nu ska jag använda LH Cosmetics palett i Creator Palette heter den. Jättefina färger, jag kommer använda den här i globlinjen. Är 03, 20 år och vet fortfarande inte vad jag ska göra i livet. Går USK-utbildning och hade plan men min partner gick bort. Utbildningen är inte kul längre och vet inte what to do. First of all, jag beklagar verkligen att din partner har gått bort. Jag kan inte föreställa mig hur det är att gå igenom något sånt. Jag förstår till 100% att du alltså ifrågasätter allt du gör just nu. Och ifrågasätter din utbildning, känner inte att någonting är kul. Jag vet hur det är, liksom, jag har ju varit deprimerad liksom. Och vet ju hur det är att gå från att tycka saker är kul till att inte göra det längre liksom. Typ min allra bästa vän, Ofelia, hon är 03. Vi hade många samtal om det liksom. Det jag liksom gav henne som råd var ju liksom så här att vi är fortfarande så unga. Alltså tänk då att du är 20 år. Du har så många år på dig att prova på olika utbildningar. Testa jobba med det här, testa jobba med det. För att hitta någonting som du känner bara gud det här är någonting för mig. Det är inte hela världen att påbörja en utbildning och sen känna nej men det här var ingenting för mig. För då, är det, då vet du liksom att det här var ingenting för dig och det är okej okay, liksom. Jag tror bara att det är bra för en att då prova på olika saker. Jag tror att hellre att man provar och ångrar sig än att man inte provar och ångrar sen att man inte provade. Livet är till för att prova på saker tror jag. Och grejen är att jag gör ju det här nu. Men jag vet ju inte vad livet kommer ta mig. Sen kanske jag bara kommer en annan dag och bara nej, alltså det här är inte kul längre. Jag vill inte göra det här. Då gör jag något annat. Alltså det är inte värre än så. Jag kanske känner någon dag och jag bara nej, nu savlar jag om till nagelterapeut. Eller någonting. Och då går jag en utbildning och gör det istället. Och jag menar Carl, min man, han har bytt alltså jobb flera gånger. Han har varit militär. Olika alltså variationer av militär.
olika tjänster. Han är nu militärbrandman. Han jobbar som det nu liksom. Ska man ta och göra lite fransar nu kanske? Jag börjar alltid och borstar igenom fransarna. Sen ska jag gå in med en penna. En svart. Och tightlina. Då ser liksom fransarna fylligare ut. Nu så ska jag ta och bränna här min ögonfransböjare. Och det gör ju att den blir varm så att det böjs ännu mer. Och det är viktigt då att så här, känna på den innan. Så att man inte bränner sig. Det vill jag vara tydlig med att säga. Så. Går jag in först med en vattenfast mascara. Och den lägger jag i roten. Sen går jag in med en icke-vattenfast mascara. Jag har fått en fråga varför jag inte klär mig lika färgglatt längre. Det har inte varit så här något specifikt jag tänkt på. Men när jag reflekterar så stämmer ju det. Och det har väl varit lite omedvetet att jag inte gör det lika mycket längre. Alltså typ när jag reflekterar över det så tror jag typ att det har att göra med min depression. Att jag i min depression så försökte jag liksom hitta någonting som fick mig att finna glädje i vardagen och livet. Och det var ju att klä mig väldigt färgglatt, hålla på med färgglatt ögonskugga. Det reflekterade väl kanske hur jag ville må på insidan. Att jag ville hitta färgen i livet igen. Gud vad det lät alltså, cheesy. Men alltså, det var nog så det var att jag var så djupt ner i en depression och försökte överleva det. Liksom, och ta mig igenom det. Mitt hem är ju fortfarande otroligt färgglatt och jag trivs jättebra just nu. Liksom alltså att ha det väldigt färgglatt runt mig. Jag jobbar ju hemifrån och jag tycker det är väldigt mysigt att ha färg. Jag menar, jag kanske får ett jättebärscht hem sen, vem vet. Men till det här med klädstilen. Jag försökte helt enkelt hitta sätt att må bra i när jag inte mådde bra alls. Liksom ta outfitbilder med färgglada kläder och sånt här. Det fick mig att hitta glädje liksom. Och jag älskar ju färg fortfarande, alltså det är inte så. Men jag har inte lika stort behov av det längre. För att jag är på en bra plats idag. Ni som har följt mig sedan jag var liten vet ju att jag har ju provat på allt när det kommer till kläder. Alltså verkligen allt. Och jag tycker att det är så kul. Och alltså tiden ändras hela tiden. Alltså jag ändrar mig hela tiden kring saker. Vad jag gillar på mig och sånt här. Jag har väl mer färglat nu på sommaren liksom. Så. Och det är väl någonting också som jag gillar väldigt mycket med mig själv. Att jag provar på allt typ. Trots att jag har varit... alltså väldigt osäker så har jag ändå vågat sticka ut i stil och grejer liksom. Också alltså en fantastisk mascara, det är Carolina Gynning Big Bold Extension Mascara. Alltså den är otrolig. Alltså kolla på det här liksom, wow. Nu lägger jag en sån här för att ljusa upp nedre. Nu så ska jag ta och gå och fixa mitt hår och så återkommer jag och gör mina läppar. Så där, nu har jag fixat mitt hår. Jag ska göra mina läppar. Jag kommer använda Love Bite från Morphe. Nu går jag in med ett läppstift från Morphe som heter Cream Flirt. Tror jag. ett lite ljusare. Som jag lägger i mitten. Och sen ett läppglans från Ello Cosmetics. Älskar hennes läppglans. De är så glansiga. Kolla på det här. Alltså ser ni det här glanset? Wow. Nej, så att nu är jag klar. Det blir intressant att se hur den här passbilden blir då va. Jag tror jag kommer behöva pudra ansiktet lite mer när man tar såna här bilder. Det är ju det, man vill inte vara för glowy. Jag hoppas att ni tyckte om den här långa, långa videon. Det var jättemysigt att sitta ner här och prata med er. Jag hoppas att ni tyckte det var mysigt. Ta supergärna och tryck en tummen upp om ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera så hörs vi helt enkelt i nästa video. Hejdå!